Okej, där har vi löparna i. Eller löparen. Det är inte så man, det är bra. En häcka kvar att passera, det är alltså solhäckar som ska passera sammanlagt. Det är 35 minuter mellan häckarna. Och häckhöjden är då efter en kontrollgranskning 76 cm. Hej Johannes! Och sista häcken passeras där. Han har 40 meter kvar till mål. 45 sekunder har gått. Men manuell tid tar just 3 steg. 46